Hej och välkomna till böcker och bärs och glad påsk på er! Hoppas att ni har fått till det riktigt härligt där hemma trots kris utanför fönstret. Så veckans klipp kommer att gå helt i påsk. Det blir en påskbooktag som heter Easter och också såklart en påsköl som veckans öl. Den heter då Easter ale och är en engelsk bitter ifrån det svenska bryggeriet. Bearded rabbit Brewery. Så att det är ju liksom påsk gånger två på den här ölen. Den ligger på 5% och kostar 30 spänn på systemet. Liksom en halvklar en halv öl med liksom en mörk honungsfärg, gräddigt skum, väldigt lite men, men liksom gräddfärgat. Mm, ja, men ser ganska trevligt ut. Vi ser vad den doftar. Ja, men Det här är ju en väldigt så mild ale, alltså den är... Den har den här liksom lite lättare krispiga maltigheten som liksom blandas med någon slags lite marmeladigt, kanske apelsinmarmelad. Det finns de här citrus... Tonerna. Eh, Men också liksom, en liten brödig känsla. Men det luktar, det luktar fräscht och gott. Alltså den är ju verkligen, verkligen törstsläckande. Alltså. Den är... Och trots att det är ganska låg kolsyra så känns den väldigt frisk att dricka. Eh, och den har de här liksom, citrustonerna. Men den är otroligt mild i smakerna. Alltså. Det, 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 den är ändå inte tunn, tycker jag. Alltså, det finns en munkänsla som ändå är liksom stor. Men, men, men smaken är ju... Det är ju ingen explosion av smaken Men jag kan tänka mig att det här är en ganska bra eh, liksom matöl. Den tar inte, kommer inte ta över maten. Den kommer heller inte att eh, liksom drunkna helt. Utan jag tror att den eh, kommer göra sig bra till eh, påskbordet. Säger man så ens? Eh, men man, man är ju inte golvad av stolen och det är väl inte meningen med den här ölstilen heller. Det finns en trevlig marmeladig ton tycker jag som går igen. Även om smakerna är milda så hade jag kanske önskat att, att smakerna fick ta för sig lite mer. De liksom drunknar lite väl snabbt ändå. Men en, en stark tre. det är det. Då ska jag göra Easter book Tag Och eh, den utgår liksom ifrån ett antal teman och sen så är det liksom frågor på det temat som liksom har då påsk eh, karaktär och eh, liksom brygger över den här liksom, påsktemat till en bokfråga. Eh, och första påsktemat är då kaniner. Och då är frågan eh, nämn en bok som du skulle vilja förökade sig. Alltså som du skulle vilja se en uppföljare till. Och då kommer jag att tänka på den här gamla godingen. Stanna hos mig av Ayubami Adibeyo. Som jag läste för två år sedan kanske. Den handlar om Yujede och Akin som försöker få barn. Och de lyckas inte och det liksom drar ner hela deras äktenskap i botten. Och i slutet av den här boken så är den eh, kanske bokens absolut bästa scen. Eh, som jag givetvis inte ska avslöja. Men den liksom piggar igång för att man skulle vilja veta vad hände 20 år senare? Hur har de det nu? Eh, så att säga. Ja, så det var svaret på fråga nummer ett. Nästa tema är ägg och då ska jag nämna en bok som eh, överraskade mig. Och det kan man ju tolka på lite olika sätt, så jag valde att tolka det som en bok jag inte trodde skulle vara bra, som jag sen tyckte väldigt mycket om. Och det var faktiskt En dåres försvarstal av August Strindberg. Jag har haft ganska svårt för att läsa hans grejer tidigare, för att han liksom var en ganska så, liksom, mots kraftig, full motståndare till liksom och emancipation och Liksom var väldigt kär i att äktenskapet skulle vara väldigt så hierarkiskt och sådär. Men när jag läste den här boken så framstod ju August Strindberg givetvis som en, som en total idiot. Men också som en förbannat bra författare. Så att jag kunde liksom ändå njuta otroligt mycket mer än vad jag trodde av att läsa den här boken. Tredje temat är jakt och då, eh, alltså som att man eh, jagar efter, letar efter påskägg antar jag. Eh, och eh, då ska jag nämna en bok som jag hade liksom svårt att hitta. Och här har jag funderat fram och tillbaka. Och jag tror att jag lite är eh, av den kalibern att om det är för svårt att hitta en bok, då ger jag liksom upp. Det finns Ingen bok som är värd att jag, att jag liksom ska gå igenom eld för att eh, hitta. Eh, då tar jag bara en annan. Så att jag är nog lite lat. Så det är nog därför jag faktiskt inte har något svar på den här frågan. Nästa tema är lamm. Och då ska jag nämna en eh, barnbok som jag fortfarande tycker väldigt mycket om. Och det är lite konstigt eh, att jag väljer den här boken. För den har ett så tydligt vintertema. Men det är Titta Madicken. Titta Madicken, det snöar. Eh, av då Astrid Lindgren och illustrerad av Ilon Wikland. Och den här läste jag när jag var barn. Och nu har jag, eh, nu läser jag den för min 3,5 eh, åring. Och eh, oj vad jag tycker om den här boken. Alltså det är dels alltså att den lyckas vara så otroligt vardaglig. Men också så äventyrlig. Den handlar om Elisabeth som eh, hoppar på en släde och försvinner in i skogen och hamnar där själv. Och ska ta sig tillbaka hem helt enkelt. Så den är ju väldigt så, den är otroligt hemsk. Men också så himla varm och sådär juligt mysig som eh, som jag, jag har kommit på mig själv med att längta lite efter julen för att jag tänker att liksom den här liksom pandemin förhoppningsvis eh, i alla fall är bättre då. Eh, så, ja, om ni också vill längta lite efter julen och drömma er bort till en annan värld så, så läs den här med era barn, vet jag. Nästa tema är vår och då ska jag visa upp ett eh, omslag som jag tycker känns sådär extra vårigt. Och jag skulle ju kunna ha valt stanna hos mig-omslaget. Eh, men jag hittade också den här som är sådär underbart turkosgul Kändes lite påskig också, med det liksom, i alla fall med det gula. Det här är då Dunkelskog av Nicole Krauss som jag inte har läst. Men som jag verkligen ser fram emot att läsa. Jag har en vän som har pratat så gott om den här boken. Så att jag är super, super taggad. Jag har läst... Vad fan heter den? Jag har läst Kärlekens historia av henne innan. Och den tyckte jag jättemycket om. Så den här får vara det våriga omslaget som jag väljer. Nu blir det lite öldrickning igen. Den har en liten must-känsla. Alltså, att det finns den här liksom, lite komplexa men ändå så fruktiga eh, känslan. Jag får liksom lite äppel-vibes nu också med tanke på hur den ser ut. Jag är nog ändå beredd att lyfta upp den här ett snäpp till fyra av fem. För den, den, den tar sig. Nästa tema är då Jesus. Eh, och Då ska jag nämna en religiös eller andlig bok som jag älskar. Och Här har jag funderat jättemycket. För att jag läser ju väldigt sällan liksom religiösa böcker eller andliga böcker. Men vet ni vad? Nu kom jag faktiskt på vad jag skulle välja. Jag läste det för väldigt väldigt länge sedan. Men jag kommer ihåg när jag läste Jonas Gardells så här, om Jesus och om Gud. Som liksom... Ruckade lite min värld i alla fall om vad så här, religion var och vad så här, berättelsen om Jesus var till exempel. Ehm, ingen aning om hur de står sig idag men jag minns att jag fick en liten aha-upplevelse när jag vid liksom, 18 års ålder läste de där böckerna. Ehm, så det får bli mina svar. Nästa fråga är eh, liksom, uppståndelse. Ehm, och då ska jag eh, nämna en bok av en författare som har dött. Då tänkte jag välja Ett eget rum av Virginia Woolf. Som är en bok som jag tycker väldigt, väldigt mycket om. Och den här boken tycker jag faktiskt är väldigt liksom, aktuell även idag. Alltså att det handlar både om liksom, en konstnärs kamp för överlevnad. Som ju är i allra högsta grad idag väldigt aktuellt. Men också visar på de här både subtila men också tydliga eh, skillnaderna mellan liksom, förutsättningar för män och kvinnor. Ja, den är otrolig. Också ganska lättläst om man jämför med hennes romaner som kan vara liksom lite kluriga och ansträngande att läsa. Nästa tema är korgar och då ska jag nämna en bok som jag liksom har i min varukorg. Det vill säga en bok som jag vill, vill köpa. Och den, den första boken som kom upp var Madonna av Sara Villius. Den här har ju ett otroligt eh, omslag och eh, penilla på ett eget rum. Eh, ni kan kolla upp henne på Instagram. Eh, vi är ju båda med i podden vad vi pratar om när vi pratar om böcker. Och jag tror att hon har tipsat om den där. Och hon har läst den i alla fall och älskat den. Så att den är jag eh, liksom extra sugen på just nu. Eh, så det kanske kan få bli ett påskköp. Vem vet? Eh, sista eh, frågan nu. Och, det är, och då, det är på temat godis. Och då ska jag nämna en bok som är söt. Och jag läser väldigt sällan liksom, söta böcker. Och jag tycker väldigt sällan om söta böcker. Så här blir en bok som jag inte tyckte om så mycket. Men som definitivt är söt. Både till liksom, utseendet, den är väldigt, väldigt liten. Och har sådär fina rosor på sig. Och den handlar om en gullig liksom, putslustig man. Så den är ganska söt också till innehållet även om jag tyckte att den var otroligt eh, tråkig att läsa. Det var Easter book Tag. Nu blir det slutbetyg på veckans öl. Ja, men det här är verkligen... En, en, det är liksom citrus i fronten, tycker jag. Liksom apelsinmarmeladig. Den är liksom frisk i början och sen så kommer eh, en liten sötma men ändå väldigt liksom, nedtonad. Så den är inte alls tung att dricka. Så rekommenderas att dricka den här i vårsolen nu i påsk. Bearded Rabbit är ett Göteborgsbryggeri som finns ju garanterat på systembolag runt om i Göteborg i alla fall. Annars så kan man ju beställa och så kan man ta en post-påsk-bärs. Det blir faktiskt fyra bärs. Av fem möjliga till Easter Ale av Bearded Rabbit Brewery. Det var allt för veckans klipp. Tack så jättemycket för att du har tittat. Hoppas att vi ses nästa vecka igen. Ha det så bra. Skål!